Hej och välkommen tillbaka till kanalen. För er som är nya, glöm inte att prenumerera. Idag så kom min dotter och jag på att vi skulle göra en liten frågesport angående olika djur och vad jag skulle föredra. Så hon kommer ställa frågor till mig, för nu har hon skrivit massa frågor och jag ska försöka svara så gott jag kan, så häng med. Så nu ligger bollen hos dig då, gumman. Hund eller katt? Hund eller katt? Det måste ju vara katt, med tanke på att jag är ingen ute människa på så sätt att jag vill ut i ur och skur. Nej, katt. Fågel eller fladdermus? Det blir nog fågel. Kackerlacka eller skalbagge? Alltså, creepy, inga roliga grejer. Orm eller ödla? Det måste ju vara orm. För den är i alla fall mjuk och varm. Man vet ju inte hur läbbiga... Är vi tar orm. Ja. Spindel eller skorpion? Alltså, hon hittar för jävla frågor. Spindel har ju en jävla massa ben, men det har ju skorpionen också. Och så har ju de den där. Spindlar kan hoppa, va? Vissa spindlar. Hoppspindlar? Åh, för fan. Skorpioner, kan de hoppa? Det vet jag inte. Tror jag inte. Nej, då tar jag skorpion alltså. Elefant eller giraff? Elefant, om de sätter sig på mig är platt alltså. Om jag är duktig på att klättra så kan jag få ganska bra utsikt om jag har giraff, eller hur? Jag tar giraff. Silverfisk eller mjölbagge? Alltså... Silverfiskar är jäkligt nasty alltså. Men mjölbagge är inte så jävla skoj heller. Jag får en mjölbagge då. Jag kan ju... mjölbagge. Hamster eller kanin? Hamster eller kanin? Nej, jag tar kanin. Haj eller delfin? Delfin. Bläckfisk eller stingrocka? Bläckfisk eller stingrocka? Nej, jag har svårt lagt nu. Alltså, bläckfisk eller stingrocka? Jag tar stingrocka. Ja, det var lite vad jag föredrar då i djurväg. Det här har varit en väldigt, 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 väldigt kort video om den här lilla frågesporten. Vill ni höra någonting annat så glöm inte att kommentera det här nere i fältet och berätta vad ni vill att jag ska ta upp. Så får ni ha det bra så länge. Glöm inte prenumerera, ge mig en tumme upp och glöm inte trycka på aviseringsknappen så att ni får en avisering när jag lägger upp något nytt. Ha det bra, ni är bäst. Hej då!